helvete! Bra, bra. Det var med på killen där. Det är inte bra. Passa till Ville! Du lös Ville! Alexander! Den har vi, den har vi. Bra! Skott! Vänster finns inte! Bra! Där är fin mål! Oh! Oh! Vad nära! Vad är David? Bra! Vi tar runt här! Bra, men! In med Alexander, gå in med! Där var. Det är bra. Uff. Ja. Åh, amen. Ja, bra. Ile tutta le culo ma va. Hua. Bra spel! Bra spela! Nej, Ulös! Oof! Bra spelat!